Nu går vi tycker jag. Nu ska vi hitta skatter här. Inte snusa träd. Hittar du något? Kolla, skogen, spring in! Tror jag såg oss. Vi väntar här. Fucka! Ni tre, ni går ditåt. Och så går jag ditåt. Vad? Du nästan lever du eller? Ja, spring, jag kommer. Okej. Spring, spring, spring. Spring, jag kommer. Akta. Hoppa. Är det okej? Jag har ont i min sida. Det förstår jag. Vänta, har ni sett? Kolla där uppe! Ser ni? Ja! Vad är det för något? Va? Såg ni? Såg ni? Springer vi! Spring! Göm dig här! Vi tror våra överlevnadschanser här. På tre, då springer vi till mappen. Okej, är du redo? Behöver ingen jacka då? Okej, då kör vi. 1, 2, 3! Spring! Alltså jag är ledsen men aliens är för många. Vi måste ta livet av oss. Milfast, vad tror du har hänt? BOOM! Fast! Var det gott du håller sporta kontet under frikten? Jag är mer rädd för handen för UFO. Milfast, vad tror du har hänt? BOOM! Fast! Milfast, vad tror du har hänt? BOOM! Jag är mer rädd för hamnen för UFO.
Kolla hålet. Hör du förrädda dig? Det ser ut så här först. Det ser ut så där. Åh! Jag kan också spotta på dig själv. Jag skulle spotta där. Och kan du byta ut Mirfas? Vi vet att du är hit, Håll. Jag vet inte vad jag ska göra. Vad betyder det där? Har UFO kan du kalla på fler? Mirfas? Jag vet inte vad det är jag ska göra. Okej.